Hej, det här är Webhallen som gladeligen tar emot Sveklockers utmaning i Ice Bucket Challenge. En manifestation för att uppmärksamma om den dödliga och obotliga sjukdomen ALS. Vi på Webhallen kommer att skänka 15 000 kronor till Ulla-Karin Lindqvists stiftelse som jobbar mot den här sjukdomen. Om några sekunder så kommer jag kasta en massa kallt vatten över mig själv. Och vi utmanar Inet, Komplett och Dreamhack att göra samma sak inom 24 timmar. Lycka till! Jag tryckte inte på rec nu. Vi måste göra en till. Så, är du seriös? Ja. Nej. Nej, det är inte.